Det har blivit dags att kontrollera inställningarna på klippdäcket. Och på det här klippdäcket så kan man kontrollera tre olika saker. Det första man kan kontrollera, det är höjden på klippdäcket när man har det i olika lägen. Man kan också kontrollera hur mycket vikt som ligger på de här hjulen. Och det finns två stycken fjädrar i bak och ju hårdare man spänner dem desto mer avlastas det här klippdäcket, det vill säga det rör sig lite lättare över gräsmattan. Nackdelen med att avlasta för mycket, det är att man flyttar över vikt på framhjulen och i det här fallet när det bara är bakhjulsdrivet så kommer man få sämre drivkraft där bak. Det kan också bli så att klippdäcket börjar att studsa om man har lite ojämn gräsmatta. Det tredje man kan justera på de här klipparna, det är parallellitet. Och det är alltså, om vi tänker oss att det här är framkant på klippdäcket så kan man justera fram och bakkant. Och eftersom en kniv sitter här framme och två knivar lite längre bak så måste det där vara rätt injusterat. För att kontrollera parallelliteten så ska vi mäta den här delen, alltså kåpan. Och då ska den främre delen vara 4-6 mm längre ner än mittendelen där i bak. 3 cm. Ja, det är ungefär 3 cm här i bak också. Om jag skruvar åt det här hållet så åker den ner i bakkant och det vill vi inte. Andra hållet. 3 cm. Nu börjar det likna något. Nu har vi 3 cm här och 3,5 där. När det gäller höjdinställningen på klippdäcket, då ska man ha den i första läget. Sen fäller man ner och då ska det vara 2,5 cm mellan kniven och marken. Det kan ju vara lite svårt att kontrollera eftersom då måste man lägga klossar som är exakt 2,5 cm under och sen göra justeringen och hålla på att titta på det. Så det jag tycker man ska göra är att man har klippdäcket i uppfällt läge och sen så sätter man klipphöjden i serviceläge och så kontrollerar man den främre stången att den lätt går förbi. Jag kan justera upp klipphöjden lite granna, men inte för mycket för då kommer inte den här stången gå förbi i serviceläge.
Här sitter justeringen. Jag skruvar åt den övre muttern så att den drar i den här stången och då ökar klipphöjden. Men först måste jag lossa den undre muttern som håller emot. Ugh.